Är du också trött på gamla tråkiga och stickade sniffers? Då har jag målet för dig. Helgens Sniffer Plus ligger till nya möjligheter som att rida på sniffers, låta sniffers lukta på banners och en helt ny... Stopp, okej, nu håller du på att spoila hela videon. I alla fall, vi tar och börjar med att... Hej då med dig. Oh, en rune portal. Yes, åh, lilla får. Då behövs bara lite kol och järn. Mm-hmm. Och sådär. Då känner jag ändå att vi är redo att ge oss ut i världen. Och det har precis blivit natt, så jag tänker att vi tar och... Gudrimorgon. Då börjar jakten på en sniffer. Och vi har tur för att vi spånar precis vid en liksom warm ocean. Och det är där man kan få tag på dem. Men vi behöver ju också fixa en brush. Jag tänker att vi tar och... Oh, ja. Mm-hmm. Så där någonting då. Så är det bara att ge sig ut. Och det ser ut som att det är drowns. Jag tyckte jag såg något där borta. Så jag tänker att vi drar åt det hållet. Ja just det. Så kanske borde passa på att fixa oss en båt också. Ja, men titta. Där ser det faktiskt ut som att det är något. Och det är förmodligen suspicious sand här omkring. Oh, det är stor sån här. All right. Det är precis det här vi söker. Har vi tur nu så kan vi också ta på ett ägg helt enkelt. Nej. Det är en guldklimp. Aha. Sånt skräp ska vi inte ha. Nej. Du... Ja, bort med dig. Vad vill ni mig? Nej, det var inget mer här. Första stället var lite av en fail här borta. Här måste vara ett sniffrig. Oh. Nej, det var en sån där shard. Snälla. Nej, vad är det? En träflåke. Vad är det där? En till flåke. Oh. Nej. Jag såg såhär grönt. Jag bara, det var så ett ägg. Everall också. Ja. Ah. Vi tar och kör vidare. Okej, jag tror att här har vi vårt sniffregg. Det är inget... Jo, nej. Nej. Jag hittade ett Mushroom Island innan jag hittat sniffregg. Au, nej. Du. Inget sånt nu. Inget sånt nu. Oh. Det var nära. Ah, en till. Kan vi få sova i frid? Wow, där har vi den. Åh, den är så liten också. Au! Vänta, jag kanske kan göra en sköld. Nej! Ja, nu är det spåning här så att det är lugnt. Men alltså, du. Ge mig din trident, tack. Au! Hur gör du så mycket skada? Och vart tog mina saker iväg? Oh my god. Inget hände, du såg ingenting. Oh, Luck of the Sea 3. Okej, alltså nu har jag hittat den perfekta platsen och jag har sökt en timme så att det här måste vara vart ägget finns. Snälla, jag sniffar ägg. Har vi dig här någonstans? Ja! Yes! Äntligen! Där har vi sniffregget. Jag skojar inte hörni, det tog mer än en timme att leta upp där. Alltså jag vet, det är 6,7% chans. Men jag tror inte att det skulle ta så lång tid. Och inte för vad den som är den, men jag orkar inte vänta 20 minuter till på ett ägg. Så ska jag kläckas så vi drar och hämtar mossa. Och förhoppningsvis har vi det här inne. Yes, där har vi det. Då så, äntligen kan vi ta och lämna havet och det här kommer ta cirka 10 minuter så vi tar och slänger ut den på dräkten och medan den håller på att kläcka så ska jag ta och fiska upp en sadel. Oh, nästa. Ooh. Ja, sniffer! Och det här målet gör alltså så att de här lilla förlurarna blir aningen bättre. För jag gissar att jag inte kan rädda på dig som barn. Jo, det kunde jag, fan. Oj, det här ser inte helt rätt ut kanske. Och vi kommer inte komma så jättelångt med tanke på att jag inte kan styra den alls utan en sadel. Så jag får väl återgå till fiskandet. Du vandrar. Jag hoppas, har vi besök? Du kan... Nej, du säljer inte sånt. Men jag kan ta ett lid. Gärna. Attas. Okej, vart har sniffen dragit? Jag tänker att vi tar och letar upp sadel på ett annat sätt. Ja, där borta har vi dig. Du, häng med här. Du har inte hunnit växa upp. Men ja, vi måste hitta en sadel så jag kan rida på dig. Var med här. Var en duktig liten sniffer nu. Nej, gnäll inte nu. Vi ska hitta en sadel till dig. Ja, du vet vad. Det här funkar nog inte. Jag tänker att du får stanna här så går jag och hämtar sadeln, okej? Okay? Så jag har sagt igenom nästa byar, leta sandtempel, djungeltempel tills... Nej, men titta, det är ett villager outpost. Det är inte det jag har letat efter, men vi kommer behöva en sak härifrån så att vi ska passa på. Jag skulle behöva låna en banner från er. Här borta.
Där har vi en. Där har vi den. Okej, nu måste vi sticka. Hej då! Sen kollade jag fler bilar, tog en snabb shredder, fler bilar och trada tills äntligen. Där har vi en sadel. Oj, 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 jag har letat alldeles för länge. Men nu, då är vi tillbaka. Då ska vi se lilla sniffer. Har du saknat mig? Ja, jag visste väl det. Så om vi nu sätter oss ner så kan vi gå in här i menyn och lägga på sadeln. Och då borde vi, om vi bara tar bort den här snabbt, kunna styra. Titta. Och jag har funderat lite över det här medan jag varit ute och letat sadel. Och jag tror jag vet varför Mojang inte har gjort så här i spelet. För att jag menar, vad är poängen? Alltså, alla saker de lägger till brukar ju oftast ha en poäng eller ha något så nytt. Liksom kameler kan man vara snabb på med två personer. Hästar kan hoppa högt på. Striders kan gå på lava. Men en sniffer, även om det känns logiskt att liksom, det är ett sort djur du kan rida på, så borde du kunna rida på det. Så fyller det inte egentligen någon funktion. Den är för det första väldigt seg, så det ser den bara tippa fram här. Man kan bara rida en person vad jag vet, så att, ja, jag kan inte liksom ta med hela gänget på den här. Dens huvudsakliga funktion är egentligen att sniffa frön, så att vi ska vänta på att du blir vuxen också. Men det kan den inte heller göra om man rider på den. I alla fall, vi tar lite bort en bit på den här och så väntar vi på att den hinner bli vuxen, för då kan vi få den att sniffa frön. Kan du gå i vatten förresten? Den kan gå i vattnet. Det är en funktion som inte de andra har. Just det, vänta. Det är väl det som var poängen med det här egentligen. För att nu kan vi rita på den. Och det finns en sniffslott här som ni ser. Och jag hämtade ju också en ominous banner och lägger den där i, eller inte? Okej, jag tror att det där är fel sorts banner. Men har man en ominous banner från sån där patrull antar jag, då kommer sniffen börja leta efter närmsta Pillager Tower. Så det är lite som en jakthund helt enkelt, vilket är en intressant idé. Jag tycker om konceptet, men det är typ helt onödigt ändå. För sniffen är ju som sagt väldigt seg och Pillager Tower ligger förmodligen flera tusen block härifrån, så det hade sett 100 år för dig att ta dig dit. Och jag menar, det är liksom en funktion som hade fungerat bättre med typ kompass, karta, alltså sådana saker man bär med sig. Det är en intressant idé. Men det känns inte liksom välutänkt. Jag tycker inte det ska vara i vanillaspelet. Men jag tar och väntar lite då, så ser vi om du hinner växa upp. Just det, jag glömde nästan. Du har en annan funktion också. Man kan sätta kistor. Alltså, de har liksom gjort det för att det ska vara vuxna sniffer. Så att det ser inte rätt ut. Men ja, de funkar som en åsna helt enkelt. Du kan få plats och lägga in allt ditt skräp i. Nej men, du. Titta. Det kommer som på beställning. Jag har så otur idag, men nu kommer det äntligen något vi behöver här. Så det här borde räknas som rätt sorts ominous banner. Den tar vi. Du, den här kan du sniffa va? Här, om vi sätter in den där. Oh my god, vad den sniffar. Så nu kommer den helt enkelt gå mot närmsta villager outpost, vilket verkar vara åt det här hållet. Och det här kommer ta tusentals år, så egentligen så är det egentligen bara hoppa av och gå åt det hållet, så finns det säkert en villager outpost. Wow! Vänta, du växte upp? Ja! Okej! Okay. Det ser extremt mäktigt ut att rida in på den här besten. Och nu ser det också rätt ut här med kistan. Dock ser det väldigt dumt ut, den bara ligger där på honom. Men så här kan det alltså låsa ut då, när sniffen letar upp en village outpost. Så nu tror jag att vi kommer hoppa ner i grottan här. Du, jag tänkte att du skulle få leta upp lite frön till mig. Då ska vi se. Japp. Nu ska vi se på grejer här. För när den letar upp frön som den brukar göra, då hamnar det i kistan direkt. Så att vi kan kolla här. Då har vi Torch Flower Seed. Så ifall vi tar och planterar den. Och så gör vi så. Au. Du, det där var inte schysst. Hur som helst, där var den. Och sådär. En simpel feature som vi alla vill ha med den här blomman. Och det här är inte allt det här modet ligger till heller. För det finns en ny biom som vi ska leta upp nu. Så välkomna ni till Timeless Grotto. Ja, som du öppnade så är det här alltså en grottbiom. Men jag skapar en helt ny värld som bara har den som biom. Så att allt tvingas upp på ytan. Men som du har märkt så finns det nya växter. Det finns nya träd som vi ska kolla in på. Och det här är då Stone Pine. Då ska vi se. Det var ganska grova plankor faktiskt. Ja, där har vi det här träslaget. Sedan så har vi också såna här små växter som vi ser liten och stor variant. Och de ser schysst ut. Den här biomen kommer också då med både torchflowers och pitcherplants. Och snifferspån också. Vilket känns som att det lite förstör hela konceptet av sniffern. Men ja, det är logiskt ändå för att det här ska vara någon så här gammal biom. I alla fall, det var det för Hellions Sniffer Plus mod. Glöm inte att lämna like, prenumerera, så hörs vi.